har vi avhandlat åttondelsfinalerna i VM och kvartsfinallagen är klara. Vi ska titta lite på dem snart. Vi ska alltså prata VM men också HIF med Per Hansson och Marian Svab. Välkomna. Tack. Per som har förärats med en ring, fast det är ju samma ring som innan. Absolut. Inga nyheter. Nej, det är lite andra graveringar bara. Ja. Vad sätter du för rubrik på bröllopet? Magiskt brukar jag använda, så att jag får nog göra det. Nej, det var helt underbart. Fantastiska vänner och familj som har hjälpt till mycket och gjorde det till en fantastisk dag och kväll. Kul bara att vara bjuden. Ja, tack. Precis. Så mycket. Mm. Mm. Men roligt att det är inbjudan försvann nu. Eller, ja, jag vet inte. Marian, vi har övergett vårt café nere i stan. Det var trevligt att sitta där. Ja, bra. Ja. Vi satt där med Stuart Baxter först och sen var det... Det är trevligt här också. Absolut, trevlig gäst också då. Tack ska du ha. Så det väger upp det. Allsvensk omstart på söndag, det vet ni. HIF mot Göteborg uppe på Ullevi. Nya, gamla Ullevi. Och det händer grejer varje dag i HIF, känns det som. Imad Khalili försvann, det gjorde även Lorat Sadiko, även om han är med på träningen ett tag till. Fönstret öppnar inte från 15 juli. Jag vet inte om det stämmer nu. Ja, jag tror han skulle åka över Turkiet den 11 eller 12, snackar han. Så är det. Och Abbe Khalili är den senaste snackisen som ni kunde läsa om i HD idag. Kanske på väg åt samma håll, nämligen Turkiet. Per, först, vad känner du när den ena efter den andra försvinner? Nej, det är kul för de spelarna som får nya utmaningar. Men det är klart att det är inte bra för oss som klubb. Och vi är duktiga spelare som försvinner. Spelare som har varit väldigt bra för oss. Första halvan av säsongen. Så att, det är klart att det börjar bli lite tunnare i omklädningsrummet, så är det. Men vad kan man förvänta sig nu då? Det finns inga pengar i det. Ja, jag tror att det finns en psykologisk aspekt på det hela, nummer ett. Och det är som jag tycker att, och det har de kanske förmodligen laget redan pratat om. HIF måste nollställa allt, precis allt. Både vad det gäller liksom organisationen och det sportsliga biten. Om det sen är handgripligt att man sätter upp en tabell i omklädningsrummet med där man nollar alla lag i alla kolumner och säger att nu börjar vi, det är en ny säsong. Det är en ny säsong som börjar på söndag för oss och det gäller att vi är med från start. Och sen så tycker jag att från den högsta ledningen som jag sagt innan, en ordförande, sluta titta tillbaka. HF kommer alltid få leva med det som hände då i mars i premiären, men nu är det min själ dags att kavla upp och titta framåt. Och sen tycker jag rent om man ska ha in spelare som passar, jag håller med Per, truppen ser väldigt tunn ut och alla vet vad en höstsäsong i Allsvenskan är när det börjar bli tajta till sig, planerna blir tyngre. Det kommer bli avstängningar, det kommer bli skador förmodligen. Jag är emot det principiellt för, men jag är nästan inne på nu med tanke på hur ekonomin ser ut att man tar in faktiskt korttidslån. Säsongen ut som kan gå in och leverera direkt. Det finns gott om spelare idag va? Och jag tycker framförallt kanske om nu Abbe Khalili försvinner så är det en kreativ mittfältare och sen måste man ha en anfallare. Jag tycker bakåt är ni ganska bra rustade. Men det är de två positionerna som jag känner alltså. Och kanske lite grann också att tänka om lite grann spelmässigt spelsättet och så. Men det där är upp till Roa. Men de två grejerna, lite korttidslån kanske in nu, det tycker jag är okej i detta läget med tanke på ekonomin. Och nollställa hela säsongen. Vi börjar om nu. Hur tänker ni i laget? Vad har ni snackat om inför omstarten? Jag antar att ni... Nej, men det är klart att man vet ju aldrig vad som händer under något transferfönster. Det har hänt en hel del i år, precis som det brukar göra i den här klubben. Så att, vi tycker väl att vi börjar säsongen ganska svagt. Sen kommer vi in i det mer och mer. Jag tycker som du säger, Marian, att vi har haft ett ganska bra försvarsspel. Vi har släppt in ganska lite mål och bland de som har släppt in minst, tror jag faktiskt. Men däremot så behöver vi göra mer mål. Och många matcher har vi faktiskt skapat rätt så mycket målchanser. Men jag kommer ihåg att vi var bara hemma, jag tror det blev 0-0 och vi skulle ha vunnit med 5-0. Så att det är klart att vi måste göra mer mål och kanske i vissa matcher då skapa lite mer också. Om du får välja, liksom, vad är det för spelare du vill ha in? En striker som gör de här målen? Vi har ju Robin och Alvaro och Anton då som forwards, men det är klart att det hade inte varit fel att få in en forwards till som kan spetsa till ytterligare och hjälpa dem och sådär. Så att det är klart att något sånt hade varit bra, precis som du säger, om nu Abbe inte är här så kanske det behövs in någon mittfältare också. Men det är en tuff situation. Klubben har inte de ekonomiska resurser man haft tidigare, så att vi får se vad som händer. Vi ska träffa din kompis nu, nya kaptenen som du har lämnat över. Det är inte min kompis, men jag är en kollega. Kollega. Peter Larsson, här kommer han. Vi fångar Peter Larsson precis innan det är dags för go-karts. Hur står du i det sammanhanget? Jo, jag är rätt säker på att jag kommer vara med i topp. Det tror jag nog. Jag tror Per Hansson, Arno, tror de är farliga också. Vem har inte en chans? Lindström är en solklar, han har inte en chans. Han kommer bara bli den sista. Han är lite rädd tror jag. Jag tror inte det är hans grej.
Sen Robin tror jag inte heller på. Nej. Han är lite för lång också. Ja, det också, men nej. Känns bra. Du har ju gått och blivit lagkapten. Ja. Det var inget tvekan att säga ja till det uppdraget. Nej, absolut inte. Det är jättekul. Roa frågar mig om jag vill bli det. Så det självklart vill jag det. Och debut nu på söndag mot Göteborg borta. Vad blir skillnaden för dig? Alltså matchen blir det ju ingen egentligen att skynda så. Jag försöker alltid pusha på och hjälpa till grabbarna. Så att det, man har bindat sig där, man säger några ord innan och säkert peppar kanske ännu mer med snacket. Men så stor skillnad ska man inte göra det heller. Liksom. Man ska göra det man är bra på. Mm. Du, det är lite spelomsättning nu. Framförallt mest ut. Jag tror vi är uppe i 3 spelare. Har ni ett slagkraftigt lag tycker du inför hösten? Ja, det tycker jag nog vi har. Men det är klart när man tappar spelare som är med i startelvan så... skulle man kanske behöva också få in något utifrån också. Det skulle också må bra. Men blir det inte så absolut ska vi ge en bra höstsäsong. Du, ger oss lite insider från Per Hanssons bröllop. Ja, det... det är bara svart alltihop. Nej, men det var jättebra bröllop var det. Och, ska jag säga, de kom in i en rolig grej. De kom efter att de hade tagit fotoförsök. De kom i Segways. Körande. De har brudparet och bäst med antenna. Gör man inte det alltid i Vägbystrand? Ja, det gör man kanske. Det är lite stekigt ute. Peter Larsson som kommenterade bröllopet lite där. Han tyckte det var stekigt i Vägbystrand. Så därför var det ingen direkt överraskning att ni kom in på Segway, du och din fru. Ja, nej. Det var inte helt planerat faktiskt. Det var faktiskt en spontana. Men ja, vi gjorde det och även bäst med antenna också. Så det var lite kul faktiskt. Mm. Bara i Vägbystrand och på solsidan. Ja, du sa någonting om Peter Larsson innan, men inte kompisar längre. Fantastiskt bra kompis. Ja, tänkte väl det. Vi ska också träffa Roa Hansen och prata om just det Marian pratade om. Provspelare och eventuellt vad som ska till för att slagkraftigheten ska öka och hur han ser på statusen i laget. Men först lite om VM och vad herrarna tänker och tycker. Vi har ju fått se fantastisk fotboll, inte minst nu under åttondelsfinalerna. Och sett frisparkar. Thomas Müllers snubblande variant där och vi hade ju en fantastisk frispark igår från USA:s sida. Ja. Stor njutning och vi har fått se bra fotboll hela vägen. Vad har varit höjdaren det roligaste under, om vi tar åttondelarna? Per, du har inte sett så mycket av det. Nej, alltså framförallt inte nu på slutet. Sista veckan har det varit ganska mycket med annat med tanke på bröllop. Så att just åttondelarna här har jag inte följt så där jättemycket. Men min höjdpunkt hittills är väl, tycker jag, matchen med Holland-Spanien. Som det hände otroligt mycket och mycket mål. Och väldigt snygga mål också. Mm. Om vi tar åttondelarna, Maja. Vi hade ju den avslutande igår mellan Belgien och USA. Liksom det var lite kanske lättare att räkna upp vad som inte hände egentligen. För att det var ett spel, alltså det var ju en match som böljade fram och tillbaka där allt i princip hände. Men det som är faktiskt så har varit roligast med åttondelarna är ju att fotbollsvärlden har ju blivit lite större. Det är inte så enkelt att gå in liksom och tro liksom att vi lottades mot Schweiz, mot Algeriet, mot Costa Rica. Den har blivit lite bredare i fotbollsvärlden. Det tycker jag är kul. Framförallt de här små länderna har verkligen stuckit upp. Det är väl min stora år. Plus att till syvende och sist så är skillnaden fortfarande lite grann att de här större länderna har lite bättre kvalitet. Alltså de har ju de här spetsspelarna. Brasilien, Chile är väl kanske den åttondelen som sticker ut mest om jag ska bara välja en match. Det är ju Det kan vara en av de mest dramatiska matcherna jag någonsin har sett. Bra. Du har inte sett mycket, sa du. Men om vi ändå ska tvinga av dig 3 målvakter, höjdarna i detta mästerskap. Jag säger väl Neuer. Jag har sett en del av han och han har gjort några riktigt bra matcher och varit väldigt stabil. Och jag har inte sett jättemycket av Belgien, ska jag säga. Men jag är ganska, tycker han Courtois är oerhört stabil målvakt. Och får det ofta se ganska enkelt ut, fast det inte är så enkelt. Och sen så valde jag väl lite mellan Costa Ricas målvakt och Chiles målvakt. Men jag sätter nog ändå och Chiles målvakt där, Bravo tror jag heter, som har varit riktigt duktig. Jag håller med, det är bara Per sa det själv. Navas i Costa Rica har ju också varit, och så Mexikos Ochoa, han liksom stoppade på egen hand på liksom stå på huvudet flera gånger om Brasilien. Tim Howard igår var ju liksom det matchen skulle varit avgjort långt innan om inte det hade varit för honom. Men vad jag tänkte på, Per, jag tänkte ställa en fråga till dig, är alltså liksom trenden lite grann nu går ju åt mindre målvakter. Howard är ju inte det förstås. Nej. Men det är för rätt många små målvakter
Det är min första fråga. Är det en trend och varför? Jag menar, du fick alltid höra från början att du var så lite, men nu är det faktiskt fler och fler landslag till och med som kör med mindre målvakter. Plus om du ser någonting i det tekniska spelet som utvecklas, vad som håller på att ske med målvakterna. Jag vet inte, men framförallt så tror jag det kommer mycket från Sydamerika där. Där är de lite mindre och ganska spelskickliga. Och om man tittar som till exempel Neuer, den här matchen, han är väl i och för sig ganska stor. Kanske bland de största fortfarande. Men han är otroligt mycket som en utespelare i matcherna. Och nu var han ju extrem i förra matchen då när han var kanske mer utanför straffområdet än han var i straffområdet. Men jag tror trenden är mer och mer att du använder fötterna mer. Du är mer som en utespelare, framförallt i anfallsspel men även i försvarsspel ibland. Och som en libero? Ja, lite, både det och även ibland att du kan vända hem via målvakter ut på andra kanten. För att det gjorde man nog inte så mycket för. Vad är fördelen med det på som du ser det? Alltså det är väl att man kan spela loss bollen nerifrån och inte behöver bara panga den så långt man bara kan. För så var det väl lite för att bollen skulle högt upp bara. Idag kan man spela loss på ett annat vis. Och sen är det ju så här, det går upp och ibland är jättemånga och långa och ibland är de korta. Så att, men det, jag vet inte om det är en trend eller om det bara är för den. Vad är skillnaden mellan att ha en spelskicklig målvakt idag och en traditionell som kanske inte är så duktig på fötterna? Om man säger, hur mycket kan du trycka upp en backlinje i antalet meter? För det är rätt så viktigt. Ja. Hur långt du kan, jag misstänker att du kan trycka upp det med dig på ett annat sätt. Än alltså det beror på vilket sätt du spelar på som lag. Men är du bollförande som Barcelona kan ju trycka upp det ganska mycket. Och då har du han som spelar långt. Men du däremot ett lag som kanske inte har lika mycket boll och är tillbaka pressat, så blir det ofta att du faller lite lägre med laget. Men jag tror ju att man kan spela en offensivare fotboll om du har en målvakt som är bra med i spelet och kan hjälpa till både i försvarsspelet men också i anfallsspelet. Att kunna sätta de här bollarna ut på yttrarna eller ut på ytterbackarna med fart och du kan starta anfall direkt. Liksom. Så att, jag inbillar mig att det är så. De nya som kommer, de här unga killarna, blir det viktigare och viktigare att spela med fötterna för dem? Ser du det någonstans, till exempel era ungdomslag, är de med i spelet eller är det fortfarande? Ja, det är mycket mer idag tror jag än vad det var förr. Sen kan det väl bli ännu mer också. Man har sett en del utländska målvakter, framförallt sett lite på uppvärmningar här nu när de filmar, att de använder fötterna väldigt mycket på uppvärmningen. Får igång dem också. Så att, det kan vara en trend att det är på väg att bli mer så. Sen ska man ju fortfarande rädda bollarna också, det ska man inte glömma. Ja, men du, rädda bollarna förresten, det måste jag fråga dig. För att förr var det alltid att man skulle ta den i skopan och hålla den hel. Idag känns det mer som att du stöter, att det viktigaste är att liksom få undan bollen bara och sen så får försvararna jobba undan returen. Liksom, nästan lite grann hockeystyle. Alltså, skottet, du ska stå i vägen men du behöver inte greppa den. Nej, alltså man ser framförallt som du säger, de här sydamerikanska målvakterna och tyskarna är väldigt mycket det här att bollen ska väck. Liksom. Jag tror det beror framförallt på en stor grej och det är dagens bollar. De flyger mycket snabbare, mycket hårdare och de wobblar också betydligt mycket mer än vad de gjorde förr. Förr var det nog ganska mycket enklare att ta en boll i skopan, men idag så kommer bollen så här så du måste bara stöta bort den. Liksom. Så att, det är inte alltid att man ser det från sidan, men när du står där nere så förstår man att det går väldigt fort. Är det mycket sådana detaljer du tittar på? Ja, det gör man ju lite grann. Man förstår ju, jag förstår nog målvakterna på ett annat vis än vad kanske en spelare som, eller en folk utifrån inte har sett och även tvärtom då får utifrån. Bra instick där, Marianne också. Vi ska titta på en skylt igen på kvartsfinalerna. Costa Rica, den stora överraskningen får man väl säga om vi nu ska ta ut en. Deras chanser mot Holland. Är de chanslösa? Nej, det är de absolut inte om de fortsätter att jobba. De har ju liksom inga storstjärnor, men om de fortsätter att lägga ner den arbetsinsatsen de gör så kan de mycket väl liksom stå. Alltså helt otroligt om man säger Costa Rica i en semifinal. Men det kan de mycket. Jag känner att det är kanske en, med tanke på att Robben och Sneijder och Van Persie och trots allt den här trojkan som de har, så skiljer lite grann från Costa Ricas spetsen. Tycker man förr eller senare kommer den här kvaliteten visa skillnaden. Men å andra sidan, de tyssar vidare från en grupp med Italien, England och Chile och vann den gruppen. Så att de har ju ett självförtroende i laget. Där man kan gå igenom liksom omklädningsrummets vecka. För det är, och säkert rätt mycket sympati på läktarna. Och samtidigt så är det, vadå, är Costa Rica hemma? Men kommer de hyllas när de kommer hem? Självklart redan. De är redan hemma med sitt VM. Ja, allt är bonus nu. Holland kommer ju bli, kanske halssugna, när man kommer liksom få rätt mycket i skopan om de förlorar mot Costa Rica. För de ser det som att, herregud, det här är ju autobahn fram till semifinal för dem. Men det annars ser jag fram emot, om vi tittar på kvartsfinalen, så ser jag mest fram emot faktiskt Brasilien och Colombia. Colombia då som har varit fantastiska, de har haft en offensiv pryl. Och då ska man veta att de saknar sin bästa ändå, Falcao. Men de har ju den här. Det är lite som Frankrike som saknar. Rodriguez sa de ju. Ja. Ja, det är ett komplett lag som jag ser det, och nu kommer Brasiliens försvar bli utmanade på riktigt.
Så visst är det spännande. Kul, vi längtar redan. Känns alltid lite tradigt när det är uppehåll. Vi hade en fredag också nu. Fredags det var uppehåll. Vad ska vi göra? Vad ska man göra av sitt liv? innan Per avslöjar sitt favoritlag i VM här och vem man tror på, och Marian också för den delen, så ska vi träffa Roar Hansen. Vi har gått längst ner här och kollat upp status inför söndagens omstart i Allsvenskan. Hur är statusen i laget inför omstarten nu på söndag? Ganska bra. Chris är väl skadad och kan inte vara med. Måns Ekvall, om jag tar hela truppen då, så har han ont i en fot också, som han kunde inte vara med och spela, så han skulle hålla sig lugn några dagar. Annars är vi ganska hela och rena. Lassiter, So, Jakobsen, vi har lärt oss några nya namn nu sista veckorna. Vad är sannolikheten att någon av dem blir HIF-are då? Jag kan väl säga så här, nu har vi inte pratat med killarna så, men de har gjort väldigt gott intryck. Det har de gjort, men det är en helhetsbild också, vad som händer nu när vi börjar närma oss transferfönstret. Så att jag kan inte säga idag att någon av dem blir HIF-are, men osvuret är väl bäst. Men ingen som liksom per automatik, ja, men de kan nog ta en plats i en startelva? Nej, jag känner att det är duktiga fotbollsspelare och så. Om du tar Osman Soda, så jag menar, han har ju spelat i Allsvenskan förr och man är ju, har man fått ett kontrakt i Crystal Palace så har man ju kvalitet, och det tycker jag. Så. Sen har det väl länge sedan han spelade fotboll, så man ser att han hade ju behövt lite till. Sen de andra två är ju två tekniska, bara en mot en och intressanta spelare, 20 år eller ska fylla. Så det är klart att det är unga intressanta spelare, men ja, som sagt, det är en helhetsbild. Jordan Larsson är ännu yngre, han var också med på träningen idag. Hur nära är det där då? Det får du fråga sportchefen. Men är det, det är bara tränare. Är det en spelare med en kaliber som också skulle kunna tillföra, tror du? Ja, om du tar och spelar. Om man säger som så, så är det ju så att Jordan har tränat med oss hela våren. Och ja, för att nu döda lite spekulationer och alla som tycker hit och dit. Han, om vi tar honom som så, han spelar i Högaborg i Division 2, samma som vårt akademilag. Han är ung och han har ögonen på sig, och då ska han jämföras med alla hit och dit. Och är det rättvist eller är det orättvist eller vad det nu är. Jag kan tänka mig hur snacket går. Men det Jordan Larsson har visat mig på träningen hela det här halvåret, så är jag oerhört intresserad av honom. Och då följer vi också HIFs strategi att vi tar hand om och visar intresse för talanger i vårt närområde. Och Högaborg är definitivt ett närområde. Och en klubb du känner bra. Ja, det gör ju det också, så här, eftersom jag var tränare. Så att det, han ser ju både HIFs och mitt ansvar. Men han är med och konkurrerar om han skulle skriva på? Ja, alltså alla spelare som har ett avlagskontrakt i HIF är med och konkurrerar. Hur mycket semester har du fått egentligen i år? 4,5 dag i Kroatien, och då spörregnade hela tiden, så det var väl roligt. Ja, vi öser på härifrån. Per har bråttom bort till go-karten. 4,5 dagars semester har det blivit för Roar i ösregn dessutom i Kroatien. Hur har det varit med semester? Jo, det blev några dagar mer än vad Roar fick, så vi var nere på Mallorca en liten sväng. Ja, och du har din framför dig. Ja. Bra. Vilka håller du på i VM, Per? Är det många som undrar? Jag håller på. Jag kanske hoppas att Holland kan vinna. Men vad jag tror är nog att det blir en Tyskland-Argentina i finalen. Och där tror jag faktiskt. Jag trodde från början att tyskarna skulle vinna, så jag håller fast vid det. Jag håller fast vid tipset Argentina. Men jag hoppas, om jag önskar någonting, så hoppas jag att sånt lag som Colombia faktiskt går och vinner hela VM. Vi har fått sena avgöranden i åttondelsfinalerna, jämt även i sista matchen då igår mellan Belgien och USA. Det är inget lag som är helt överlägset här. Det är jämt i alla matcher, faktiskt. Men jag tror lite som Marianne är inne på nu, att det finns inte något här. Fotbollen idag är mycket bredare och det är mycket svårare. Det finns inga riktiga blåbärsnationer, och framförallt inte när du kommer till ett VM-slutspel. Så att, jag tror att det är trenden som kommer att vara kvar ett bra tag framöver, att det kommer mycket jämna. Så får vi se, det är två block som möter varandra. Du har ett block med de som har verkligen fungerat som ett lag, och det är Frankrike, Tyskland. Sen har du de som hänger upp alltihopa på de individuella spelarna, som Brasilien med Neymar, Argentina med Messi. Så det är två olika block som ställs mot varandra. Laget mot de som litar på sina individer. Så det ska bli kul att se de matcherna. Ja.
Vilka avkräver ett snabbt svar från dig, Maja. Ja. Vilka fyra ser vi i semifinalerna? Oj, jag tror faktiskt en skräll i Brasilien, Colombia. Colombia tror jag det är, och sen har vi Holland tror jag tar sig vidare. Vi har Tyskland, Frankrike. Oh, den är ju inte... Ja, då säger jag Frankrike där faktiskt. Och sen vilken har vi? Belgien. Argentina. Sist. Belgien, nej, Argentina. Så här. Argentina. Bra. Vi kommer ihåg det nu när vi tittar på de här matcherna. Vi har träffat Peter Larsson och Roa Hansen om omstarten i Allsvenskan. IFK Göteborg gäller på söndag. Alltså. Hur tänker ni inför den matchen med allt vad det innebär? Tuff match, absolut. Blåvitt borta är alltid en tuff match. Nu har vi tappat några spelare också, så det är klart att några får komma in och göra det. Förmodligen väldigt bra. Men det viktiga är att vi framförallt sätter försvarsspelet igen och sen så att vi är vassa i omställningsspelet. Ser man stor skillnad på spelet, tror du, jämfört med när ni avslutade vårsäsongen? Jag vet att Roa var lite hemlig idag på träningen, att stänga av kameran nu, vi kör lite nej, nej, då ska inte jag säga något heller. Men nej, det tror jag inte. Men det är klart att Blåvitt borta är alltid en match kanske där de kommer ha lite mer boll än vad vi har. Ja. Det är väl kanske att förvänta sig lite sen. Så hoppas jag att vi gör en väldigt bra match och att vi lyckas vinna, men tuff kommer det bli. Jag tycker det är en tacksam start faktiskt för omstart för HIF att möta Göteborg. Dels har man bra statistik faktiskt på senare mot Göteborg, det ska man inte glömma. Och sen så är det liksom alltså förväntningarna jämfört med om man hade mött ett Gävle hemma eller om Mjällby hemma, då är det ju en annan. Men här är HIF kan nog gå in och spela rätt avslappnat. Ja, nej, men det är en bra match för att börja med, absolut. Ja, det tycker jag. Ja. Ni laddar för go-kart nu. Vi hörde Peter Larsson i inslaget. Han satte dig och sig själv i topp inför alltså förväntningarna. Ja. Och satte Lindström långt ner. Ja, det kan jag hålla med om i och för sig. Så att? För att han är värdelös på att köra bil, så han borde han vara på go-kart också. Vi avslutar med de orden. Tack så hemskt mycket för att ni kom hit och delade med er av era visdomar. Lycka till. Tack för att ni tittade.